av 10 svenskar vill veta hur deras el tillverkas. Med Rekondos jämtkraft får du till och med välja var din el kommer ifrån. Just nu kan du välja mellan vattenkraft från 4 jämtländska forsar. Till exempel... Duvet! Eller Hisvåfan! Eller Näsaforsen! Välj fors nu på jämtkraft.se. Så bjuder vi på upp till 5 års avgifter. Men alltså, vänta lite nu. Alltså, Jämtkraft, de har en kampanj som heter Ursprungsmärkt el på riktigt. Där vi, du och jag, alltså erbjuds att köpa el från olika jämtländska forsar. Men så vitt jag vet så försvinner ju forsarna när man bygger ett vattenkraftverk. Så då är den stora frågan. Har de verkligen spelat in sin reklamfilm vid de platser som de säger? Eller försöker de lura oss? Så jag ringde helt enkelt upp till både reklambyrån och produktionsbolaget för att fråga dem vad de egentligen hade varit. Och det var faktiskt ingen av dem som hade någon som helst aning om var de hade filmat den här. Inte ens regissören som ändå var på plats och regisserade visste var de hade varit. Utan de hänvisade mig till Jämtkraft. Där får jag tag på marknadschefen Ulla Möller och frågar om hon vet var reklamen är inspelad. Det är i Indalsälven, tror jag. Jag är ganska säker på att det är i Indalsälven. Ulla Möller hänvisar vidare till kampanjansvarige Fredrik Birkel och jag frågar honom om han vet var den är inspelad. Men ingen verkar känna till var den är inspelad. Vet du det? Ja, den är, och det tror jag står på vår hemsida också. Alltså den är inspelad i närheten av, alltså dels är vi vid något vattenkraftverk och i forsa med tillrinning till det vattendrag där våra vattenkraftverk finns. Ja, men vet du exakt var den är inspelad? Nej, det vet jag inte. Inte exakt. Eftersom ingen riktigt kan svara så åker vi väl helt enkelt och tittar på forsarna som nämns i filmen. I Duved hittar vi ingen fors. Här leds istället Kvarnån in i ett långt rör nedför berget. Inte heller i Hismofors känner vi igen miljön från reklamfilmen. Kraftverket stänger av hela Indalsälvens utlopp från Storsjön. Och Näsaforsen erbjuder inte mycket till forsa längre. Här är det helt torrlagt. Inget av de tre kraftverken har fisktrappor och inget av dem släpper förbi något vatten till förmån för de natur- eller rekreationsvärden som är kopplade till rinnande vatten. Så när vi ändå var i trakten passade vi på att ta reda på var reklamfilmen egentligen var inspelad. Det var här, i Ristafallet. Ett av de få områdena i Jämtland som är skyddat mot just vattenkraftsutbyggnad. Vad har då våra vänner att säga om det här? Vi börjar med regissören. Ja, det är en filminspelning, så är det ju alltid på en inspelning. Om man ska ju filma på månen så filmar inte man på månen, utan då är det ju en studio liksom. Och reklambyrån svarar så här. Vet du vad, jag uttalar mig inte om sådana här frågor. Utan du får vända dig till Jämtkraft, den här avsändare av kampanjen. Ja. Men har ni som reklambyrå inget som helst ansvar för det ni gör, eller? Jag uttalar mig inte om de här frågorna överhuvudtaget. Vad säger då Jämtkraft själva om att göra kampanjen Ursprungsmärkt el på riktigt i ett område som är skyddat mot just vattenkraften? Varför filmar man den inte på de rätta platserna som man nämner i filmen? Ja, det kan jag inte svara på faktiskt. Kan jag berätta för dig vad det är? Ja, gör det. Och det är Ristafallet. Ja, men det är Indalsälven. Och det är ett Natura 2000-område. Som är skyddat mot just vattenkraft. Ja, men det är fortfarande i Indalsälven. Ja, jo, det är det. Men det är ett av de få ställena där det inte finns några vattenkraftverk. Mm.
Det är ju lite... Ja. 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 Vadå? Ulla hänvisar vidare till informationschefen Håkan Ros. Känns det inte lite vilseledande, exempelvis på er hemsida så har ni en stor bild med en jättefin fors och så står det köp 100% vattenkraft från valfri jämtländsk fors. Men den bilden är på ett område som är skyddat mot vattenkraftsutbyggnad. Vadå? Vilken bild menar du då? Tycker du att det är helt okej att filma någonting helt annat än det ni säljer? Ja, men det är alltså inte det vi gör. Så är det ju. Och vi skulle inte gjort det här om vi inte trodde att vi var vilseledande. Men eftersom inte vi tror att vi är vilseledande så har vi gjort det här. Ja, alltså ännu ett försök från kraftindustrin att få oss konsumenter att tro att vattenkraften är miljövänlig. Men vi har faktiskt hjälpt Jämtkraft. Vi har gjort om deras reklamfilm så som den borde se ut. Vi kallar den ursprungsmärkt el på riktigt. På riktigt. 8 av 10 svenskar vill veta hur deras el tillverkas. Vill du kunna hos Jämtkraft får du till och med välja var din el kommer ifrån. Just nu kan du välja mellan vattenkraft från 4 jämtländska forsar. Till exempel... Du vet! Eller Hissmofors! Eller Näsaforsen! Välj fors nu på jämtkraft.se så bjuder vi på upp till 5 års avgifter.